Tjo! Kör vi? Ingen större down idag. Du måste slå på Kalle. Ja, de vi gjorde förut. 1-2 krok, 1-2 krok. Var inte så rädd, David. På han bara. Fortsätt, precis. Tudum. Det är hällen på gång igen. Nej, men sparka David. Här spelar jag. Där David. Stoppsparkan rakt fram vid bröstkorgen om man håller på att lära sig. Fortsätt slå. Han tappar handsken efter ett par slag. Det tar stopp där David. Spinning backflip. Bra David, fortsätt. Det är bra. Bye bye. Kom igen David, det är bara 3 minuter kvar. Oj, bra David. Där David, slå på. Slå 4 raka, om man drar upp handskarna. Bara slå på. Till sist tappar han handskan. Eller så slår han tillbaks. Kom igen David. Bra David. Bra David, upp med huvudet. Bra, putta bort den. Slå i magen. A break. Nej, fan det är 2 minuter kvar. Fint. David, du ser pigg ut. Ser pigg ut i benen David. Bra David. Bra David, håll upp händerna, upp med händerna. Bra David. Det är dryga minuten kvar David. Sparka David. Bra. Sparka en gång till David. Bra. Bang David. Bra. Ja, det kan inte vara mer än 30 sekunder kvar David. Kan inte vara mer än 30 sekunder kvar nu. Bra. Träffa han i huvudet nu David. Kanske inte med en spark men. Upp med händerna David.
Hej!